Sådär. Hur mycket mjöl och socker behövs för att då baka åtta stycken kakor? Så vi tar och tittar på hur åtta förhåller sig till 16 först. 8 genom 16. Jag kan dela åtta med 8. Det går en gång. Jag kan dela 16 i 8. Det går två gånger. Så det här är detsamma som en halv. Så åtta kakor det är hälften av 16. Så då tar jag då mjölet som vi tittar på mjöl här. För en sats behöver jag 2 och en halv deciliter och det här 2 och en halv det är samma som 2 gånger 2 plus 1 det är samma som 5 halva. Och sen behöver jag ju hälften av det. alltså 5 halva gånger en halv. 5 gånger 1 det är 5. 2 gånger 2 det är 4. Så vi kan skriva svar här. Man behöver Fem fjärdedelars deciliter mjöl. Om man vill skriva det här i decimalform så en fjärdedel av någonting det är 0,25. Så fem fjärdedelar det är detsamma som då 1,25. Så, så antingen skriver man fem fjärdedelars deciliter mjöl eller så skriver man 1,25 deciliter mjöl. Sen då har vi socker. Och då har vi tre matchreddar där. Och så sen ska jag gångra med en halv. Så 3 gånger en halv. Är det samma som 3 en delar gånger en halv. Så 3 gånger 1 är 3. 1 gånger 2 är 2. Så det är 3 halva. Så antingen skriver man 3 halva MSK socker. Eller så skriver man då 3 halva, det är 1,5. Så Annars så skriver man då 1,25 25 deciliter mjöl som vi pratade om tidigare. Och här då 1,5 msk socker. Sådär.